hej och välkomna till oss! Vad ska vi göra idag? Baka bröd. Vi ska baka bröd, vi har bakat supermycket bröd i sista. Mammas goda bröd. Yay! Vi ska baka frallor. Superlätt recept, så häng med nu så kör vi! Man ska ha detta. Olivolja ska vi ha, absolut. Olivolja. Mm. Vetemjöl ska vi ha. Smör. Skål. Kan vara bra att ha. Decilitermått kan vara bra att ha. En våg. Socker. Och salt. Vet du vad? Jag kom på att vi har glömt en grej. Nej. Som vi behöver ha också. Vi behöver ha två äggulor. Eller hur? Just det. Två äggulor. Nu då så ska Meja börja med att smula ner jästen i små, små bitar. Och jag ska försöka knäcka äggen och bara få med äggula. Vi ska bara ha äggulan. Mindre bitar. Små, små bitar. Små, små bitar. Så. Fick vi löst den också. Plupp. Lilla syster sitter där och kollar på pamplarna under tiden. Nästa grej är 8 deciliter vatten faktiskt. Som ska i... Koka det, det ska bli varmt. Nästa steg är 50 mycket smör. 50 mycket smör, 50 gram smör ska vi ha. Det är 50. Där har vi 50 gram. Där. Så där är en 50 grammare. Men vi har ju vågen där. Ifall vi inte riktigt vet så sätter vi igång den här. Yay! 40, vi måste ha 10 gram till. Till! 51, det var inte illa pinkat du. Nu ska vi göra så här att vi ska lägga i smöret i vattnet faktiskt. Jag vet inte om det är rätt eller fel, men det är så som jag har gjort de senaste gångerna som jag har bakat nu. Jag har lagt i smöret i vattnet och gjort det, hur varmt då? Jättevarmt. Hur varmt, kommer du ihåg? Fingervarmt. Fingervarmt ja, för att annars, vad händer annars? Annars dör svamparna. Gästen dör och då blir det ju inte att den jäser så bra. Så att nu ska vi köra smör och vatten. Nu ska vi alltså hälla i lite salt i våra ägg. Och då ska vi ha 2 teskedar salt är det som gäller. 2 teskedar salt, 2 teskedar socker och... Gud! Jag tror lite locket var på. Gud, nu får jag nästan dubbelkolla receptet. Men 2... Vi ska ha sån här. Var det inte en matsked sån? Eller var det 2 matskedar? 2. Vi dubbelkollar. Ja, då kollar vi receptet. Och hur många matskedar var det? 2. 2 av allt. Nu råkade vi ju få vattnet sådär lite för varmt, så nu vill man ju gärna vispa det så att vi får i luftbubblor i det så att det blir kallare. Så nu ska vi bara få ner det lite i temperatur, sen så ska vi blanda det med jästen lite grann då. Och sen är det dags för mjölet! Nu ska vi kämpa lite fingervarmt. Är det färdigt? Jag har vispat, och herregud vad jag har vispat. Så, då tar du vispen med. Det där var inte gott. Smakar du på det? Ja. Och nu häller jag i pyttelite och så ska du vispa ihop det där. Stopp. Ska vi göra så här? Nu ska vi ju kasta i det här. Ägg och salt och socker och det som vi hade. Får jag det? Mm. Oh! Wow. Var det skvätte?
Och nu ska även det blandas i. Och sen så ska vi börja med mjölet. Och då är det typ 18-20 deciliter mjöl ungefär. Men vi höftar bara. Nu ska vi hälla i mjöl. Yes, nu börjar det roligaste arbetet. Mjölet. Man ska ha jättemycket mjöl. Mm, som jag sa, typ 18-20 deciliter ungefär. Eller 100. Nej, inte 100. Så, nu har vi fått ihop en deg. Kolla här. Lalala. Men nu ska vi arbeta ihop den på bänken här med lite extra mjöl i tanken. Och sen ska den alltså jäsa i en timme. Men vi kör! Wow. Nu ska jag hälla på mjölet. Nu ska jag hälla på mer mjöl. Nu då så ska jag lägga i degen i bunken så ska den jäsa. Och så ska vi lägga över den här handduken faktiskt också. Du kan bara låta den vara så kommer den lösa sig själv. Ta-da! Sen sätter vi den här på ugnen eller på spisen. För det är lite varmt eftersom ugnen är igång. Och så ska vi ta den där som lilla syster käkar på och sätta tiden. Varför får vi inte ta den? Får vi inte ta den? Okej, vi tar något annat då. Men en timme i varje fall ska den jäsa från och med nu. Under tiden som våran deg håller på att jäsa så tänker jag att vi testar lite olika Snapchat-filter och kolla läget. Vad tror du om det? Nej men tjena! Hej! Vi har varit på lilla syster. Hej! En vacker dagare, han bor i staden. Han bakar kakor hela dagen. Han bakar stora, han bakar små. Han bakar några med socker. Jo, då satt här på The Kilgräns så bakar vi bröd idag. Ja. Ja, det blir bara inte baguette, det blir frallor. Blir det gott eller? Ja. Ja. Jäst i en timme, så nu ska vi sätta igång och knåda. Ja! Okej, compadre. Let's do this. Hallå, har du kommit hem eller? Ja! Vi håller på att baka bröd, ska du vara med? Ja. Mm. Kolla här, så fint den har jäst. Har ni sett? Och Maja, är du förbereder? Vi ska knåda ut dem nu. Minikocken! Nu har alltså våran deg jäst i, ja men det blev lite mer än en timme faktiskt. Nu ska vi helt enkelt knåda ut den, är tanken? Ja. Är ni beredda? Kolla, det blir massa kvar här så det måste vi ju ta ut. Ja. Det får vi skrapa ut med handen. Nu ska vi på med lite extra mjöl då. Men jag har redan lagt ut lite, men vi tar lite över också. Ja. Oh. Det är snöre. Så, du bara börjar knåda. Okej då. Knåda. Får vi knåda ordentligt där? Det är som slime. Nu
knådat ut degen och nu ska vi helt enkelt skära ner den i mindre bitar för att rulla ihop dem till små bollar. Sen så ska de faktiskt få stå och jäsa i 30 minuter till under ett litet skynke är tanken. Sån här klump blir typ lagom att ta för att knåda ihop till en liten rund boll som vi helt enkelt ska ha sen då. Den är dig med. Så, tjuff. Rulla, rulla. Oliver, varsågod. Bonk, den är dig. Nu då har vi ju knådat ihop degen. Så nu ser de ut så här. Nu ska de helt enkelt jäsa. Jag är borta! Ingen kan se mig! Nej. I 30 minuter till så ska de jäsa. Ska vi alldeles strax ta tag i det här med brödbaket. Vad är det bästa du vet, Oliver? Nigla. Vad är det bästa du vet? Glass. Glass! May the force be with you. Pilot. Hello, my name is Oliver. We are going to outer space now! Hej, hej! Nu när ugnen är igång så är det så varmt! Jag dör! Det är så varmt! Nu har de jäst ytterligare 30 minuter så nu ska vi se här hur de har blivit. Så nu ska vi pensla dem och lägga på vallmofrö och lite, vad heter det? Västerbottenost ska vi lägga på. Nu ska jag pensla. Jag har aldrig gjort det här. Då kör jag vallmofrö. Du får ha ganska mycket vatten på. Vi penslar med vatten istället för ägg. Man kan ju pensla med ägg också, men vi kör vatten. Överallt. Får jag hälla? Nej, det kommer hälla slut på allt då. Nej, jag vill inte. Nej, jag är släpp. Nej! Då kommer allt att sluta. Det ska räcka till alla andra! På 250 grader. Oliver! Sällor, våra sällor. Wow! Och vänta, vi har gjort mos på här också. De blev så här. Är den tung, plåten? Tack, men det är där. Jag ser en tung med upp och kommer till. Hej då! Jag gick ju i typ 700 km i timmen. Tack så jättemycket för att ni tittade när vi bakade bröd. Och självklart så ska ni få hela receptet. Det löser vi utan problem. Men nu ses vi i nästa video. Hej då!